morgon, god morgon. God morgon, god morgon. Nu är vi tidigt ute igen. Ja. Klockan är väl inte ens sex? Nej. Nej. Nej, idag började vi tidigt. Ja. Men det var en fin, det är en fin morgon. Jättefin. Du brukar bli så här. Du vinglar med. Jag tänkte bara vi måste fram. Hej. Här är jag. Jag har någon som går bredvid mig. Ja, annars ser man ju bara dig så här klokt och så här. Medan jag hoppar omkring som en liten köttbull. Sen kommer du med sådana där på. Och står lite bakom mig. Ja, det är så det blir. Ja. Nej, men vad skulle jag säga här nu? Jo, du skulle berätta. Men jag hade en undran. Om du en helgmorgon säger vi så här, och så vaknar du tidigt och går upp. Och så du käkar någonting och läser tidningen lite grann och så här. Och sen går du för att väcka Maggan lite. Väcka Maggan och så väcker du henne med en sån här. Ja, då väcker du henne med en så här härlig kyss liksom, med tunga och allting så. Ja, och så och sen när det ska hon tycka det var fruktansvärt äckligt. Nej, men, har du inte borstat tänderna? Nej, jag vaknar ifrån fortsatt. Ja, men sen när du då du backar lite och så böjer du fram för igen en till. Ja. Och då innan du gör det så säger du bara så här, kan du gissa min frukost? Ja. Då blir det ingen andra kyss. Nej, för jag har ätit frukost. Ja, men då, utan då blir plötsligt den här kyssen äcklig. För att det är samma mun och samma allting, men då plötsligt blir hon påminn om att det finns matrester i din mun. Ja, det var märkligt. Du fattar ingenting. Ja, och vad, om hon nu vet att det finns matrester i min mun, och vad händer då? Nej, men då blir du inte lika mysig att kyssa. Nej. Nu filmar du våra magar. Du jag har fått en ny kameraman här. Ja, okej. Okay. Helt galet. Ja, men det är intressant. Jag tycker att du är intressant. Jag vet inte. Jag föll inte ut som jag tänkte på den där historien. Men jag tycker att... Men du menar såhär, jag förstår att hon skulle säga, åh vad äckligt, du har mat i munnen. Eller? Nej, men alltså, jag har provat det där själv. Ja. Och det är en slående skillnad. Om man bara kommer fram och kysser, då är det härligt allting. Men när man säger den meningen så blir ju plötsligt matresterna i munnen i fokus. Ja, det är precis. Jag förstår. Man byter fokus från kärlek till mat. Ja, ja. Och dessutom begagnad mat. Ja. Som råkar finnas i munnen. Men du sväljer inte mat. Va? Det brukar jag göra. Ja. Eller hur? Jo. Har du kvar frukost i munnen, då kan jag förstå att hon tycker det är obehagligt. Va? Ägget till vänster och skinkan till höger. Det liksom. Var väldigt dum i det. Nej, men det är intressant. Ja. Och sen att gå upp och äta frukost utan hon märker det ibland. Nej, men alltså, vi äter ju oftast samtidigt så här på morgonen. Men, nej, men det här var en tanke. Ja, men jag förstår tanken. Den är inte så dum som den verkar. Man kan utveckla den där lite grann. Ja, jag tror liksom sensmoralen är att man inte ska säga sådana kommentarer. Nej. Det är ganska dumt att påminna om matrester i munnen när man ska kyssa sin fru. Eller man kan säga, min tand som är varfylld längst bak, känner du den? Då säger hon, nej. Då säger man, vad fan, är den borta? Ja, precis. Vad fan har du gjort? Jag måste ha svalt den, säger du. Ja. Då kan man ju bara fundera lite grann. Ja. Nej, men det var, ja, men det är intressant. Var ett konstigt ämne. Vi kan ju prata om något annat också, tänkte jag, miljön. Ja, det blir snabba byten. Ja, frukost och biogaser och... allt sånt där. Vad säger du om? Det finns ju många som har lite sån här oro för miljön idag. Ja, det har vi där. Va? Eller oro, men alltså jag tycker att det är bra att vi har miljön i åtanke när vi gör våra val. Ja. Man köper ekomat när det finns så att man... Ja, precis. Det är lite sådär att man tänker på det, men och nu sen... får du hålla den här. Det gick inget bra för dig. Nej. Känner vänster hand.
Nej, men man köper visst precis, man köper mer ekologiskt. Ja. Man... Och vi är, nu flyger vi mindre av andra skäl precis. Också, men vi flyger väldigt mycket mindre än vad vi gjorde förut. Och... Vi satt och pratade om det på jobbet faktiskt, häromdagen. Då kom jag ju fram till, jag berättade förstås att jag hade skog, ja. Som en del känner till. Och då räknade jag snabbt ut att jag hade planterat ungefär 65 000 träd. Ja. Och då... kommer ju på, dels är det ju bra att man har planterat dem och de växer och de binder koldioxid. Ja. Men jag kom på att jag kan ju sälja delar av det här till dig till exempel, som att du klimatkompenserar. Du kan få köpa 5000 träd och kan du liksom åka med gott samvete, förstår du? Fast det för jag har ju så mycket så här, jag har ju byggt så mycket för den här jorden så det inte är klokt. Alltså nu när alla de här träden växer upp och sådär. Ja. Och då känner jag men att... är det inte så att du planterar dem för att du har huggit ner träd innan? Jo, men det, jo, så kan man se det. Men alltså det är ändå nyplantering. Och de här träden kanske går till byggen. Jo. Och de kanske går till fliseldning. Jo, men alltså det är jättebra att det finns. Och den eldningen är ju då klimatneutral. Jo. Och det är ju liksom bra produkter som de här... nedhuggna träden har gått till. Jo. Jag menar alltså det är ju jättebra, men det är en bra tanke. Hur mycket ger du? 5000 träd för att köpa. Ja. Du kan köra en V8 småkor i 4 år. Ja, men de där träden är ju redan där. Ja. Så att därför så påverkar ju inte det klimatet om jag ger dig 5000 spänn. Ja. Men det känns ju bättre för dig. För du vet ju nu att du har gjort en insats. Ja. Nej, men alltså min insats. Nej, det var inte heller någon bra idé. Va? Jag föll inte i bra jord det här heller. Nej, men det är en spännande tanke. Men alltså, det ska du ju sälja innan då. Ja, men jag kan säga till nästa gång innan, eller hur? Ja, jag menar, så om du ska sälja dem, då ska du ju göra klimatkomp. Och där kan jag ju vara nyfiken på hur det där klimatkompensationssystemet fungerar. Ja. För där, de pengarna går ju någonstans. Precis. Och de går nog till planteringar och sånt. Jag försökte läsa på om det. Så är ju det att de planterar skog någonstans och sådär. Men det är ju... Och det är ju bra att man gör det, men det är ju liksom egentligen bara ett system för att man ska kunna ha ett lite bättre samvete när man flyger och sådär. Och det gör ju inte, bästa man kan göra för klimatet, det är ju att inte skaffa barn och inte flyga och... Och inte dricka vin. Det tror jag är jättebra. Ja, det är ekologiska viner. Ja, absolut. Ja. Det är ju jätteskillnad. Nej, men jag förstår vad du menar. Men alltså, jag kan tänka att du och jag, vi är nästan lika gamla. Jätteskillnad. Och när vi växte upp, då vet du, då var ju miljön mycket sämre. Jag kommer ihåg man gick på Odengatan och alla bilköer och det var bly i bensinen. Så att det bara, och motorerna, det luktar ju... Bensinångor om oss allihop när vi kom hem. Bilarna var inte lika många. Men... Nej, men där i Stockholm har ju alltid varit mycket bilar. Jo. Och sen alla fabriker, de hade inga... De släppte ut sulfat och sulfit och allting rakt ut i havet. Så försurade och förstörde bottnar och allting. Och de, precis, och de grävde ner exakt. Avfall, giftiga tunnor med saker. Och trodde att det liksom ligger under jord och ingen som ser något. Och dumpade massvis med saker i havet och sådär. Så att vi har ju blivit bättre på att ta kontroll på det här. Och nu, alltså jag menar, även flygen är väl kanske lite mer miljömässiga. Men de kanske kommer på något grönt bränsle där också om 5-10 år. De har ju redan det, men de vågar inte köra mer riktigt än. Och det finns kanske inte tillräckliga mängder, men det kan ju hända saker där också. Men, ja. Och sen att vi cyklar mycket mer. Jag har ju alltid cyklat, men du har ju bara cyklat. Fast det är ju liksom, grejen är väl att nu är vi ju tvungna på grund av liksom klimatkris och sånt här. Alltså, om inte jorden ska fortsätta värmas upp så måste vi ju göra mer än vad vi gör idag. Ja, precis. Då var det ju inte samma kritiska läge. Och då behövde man inte, då tänkte man inte i de termerna överhuvudtaget. Nej, och man gick från en ganska frisk
kan säga, jorden till att snabbt försämra den. Jo. Så på så sätt så blev det ju liksom sämre och sämre, och till sist slog ju bromsarna till. Och det tycker jag. Så nu är det väl så att vi måste göra jättemycket. Precis. Vi måste nu alltså också så här rösta på partier som fattar det, till exempel. Ja. Det tror jag. Och nu i EU-val så är det ännu viktigare med sådana delar. Att man, för där, det är där sådana beslut egentligen ska tas. Ja. Sverige är egentligen för litet för att... Ja. Och som sagt, ja, och det är ju liksom i större skala, så blir det ju samma sak som att jag ger dig 5000 spänn för att du har planterat träd du redan har planterat. Vi kan ta det betalt. Har du swish? Ja, det här är funderingar vi har på morgonkvisten, och vi har ju lika roligt som vanligt. Ja, vi får säga tack för idag. Tack för idag. På fredag. Ja, hej. Hej.